För några veckor sedan röstade den schweiziska befolkningen ja i en folkomröstning gällande förbud av minareter, alltså de bönetorn som finns på moskéer. Bland affischerna från valkampanjen kunde man se det schweiziska folkpartiets mycket starka affisch. Den schweiziska flaggan övertäckt av svarta missilliknande minareter och en kvinna klädd i burka. Genom beslutet har schweizarna gett uttryck för en fientlig hållning mot islam i Europa. Vi frågar oss därför om detta är en genomgående fenomen bland de europeiska länderna. Bland annat har vi tittat närmare på Italien och låtit intervjua Sverigedemokraternas Erik Almqvist om hans uppfattning om fenomenet i Sverige. Vi frågade också Göran Dahl, professor i sociologi vid Lunds universitet, om vilka grunder han ser till folkomröstningen i Schweiz. Han menar att resultatet inte är särskilt förvånande med tanke på schweiziska folkpartiets starka ställning. Främlingsfientligt parti och håller hårt på det schweiziska och det schweiziska folket och så vidare. Så att det upplevs som något främmande. Det finns ju en rädsla för Europa eller resten av Europa också som ligger bakom det här. Att man vill vara fritt fristående från olika övernationella nätverk eller institutioner. I Sverige har vi ju sett, jag tror det är på flera ställen, alltså i stadsdelar, bland annat här i Lund och på några andra ställen också, där det har varit en mycket stark lokal opinion mot att bygga minareter. Att det utgör ett främmande inslag i stadsbilden är det vanligaste argumentet man brukar använda. Erik Almqvist, han ser positivt på folkomröstningen i Schweiz. Ja, vi tycker att varje genomslag för folkviljan i frågor som handlar just om kritik av massinvandringen och av det mångkulturella samhället, det menar ju vi att det ger en demokratisk legitimitet då till den här typen av åsikter. Och dessutom tycker vi att en stor del av befolkningen, det finns mycket som talar för att en stor del av befolkningen känner sig obekväm med att yttra sina åsikter i just de här frågorna, och det menar vi att det inte är ett debattklimat som är värdigt en demokrati. Men folkomröstningar som den i Schweiz, eller lokala omröstningar som vi hade några år sedan i Sjöbo, där Sjöboborna sa nej till invandring då, det är ju alltså framsteg egentligen för en stor del av den svenska opinionen som idag inte hörs. Vad beror högerextrema partiets frammarsch i Sverige på, enligt Göran Dahl? Sverige börjar bli ett mer och mer normalt europeiskt land, för att i, jag vet inte på rak arm i hur många länder, men vi har ju en rad länder där högerextrema partier eller partier långt ut på högerkanten, populistiska, högerpopulistiska partier är ganska stora, så upp mot 15% på rak arm. Vi kan tänka på Frankrike, i Danmark och ett flertal andra länder där det är liksom ett normalt tillstånd att den här typen av partier ligger på mellan 10-15%, så att jag tror det finns en ännu större potential än som visas i opinionsundersökningarna idag. Även i Italien är flera högerextrema partier ledande. Sofie Abrahamsson förklarar de högerextrema partiernas uppsving i Italien. Högervågen bygger på kanske fyra huvudsakliga argument. Och det första är att det har varit en explosiv ökning av invandring av invandrare i Italien de senaste 10 åren. Men det är ett faktum, inte bara i Italien utan runt om i Europa. Medan Italien är ett land som inte har så jättestark nationell identitet som kanske andra länder har, som Sverige eller Tyskland eller till och med Schweiz. Utan italienarna är ett land där liksom de inte kommer överens mellan regionerna. Hur ska man då kanske komma överens om hur man ska integrera invandrare? Det tror jag är det första problemet, att liksom italienarna själva kanske saknar den internationella identiteten som hjälper dem sen att kunna integrera invandrarna. Sen har de problemet med Lega Nord, alltså separatiströrelsen från Norditalien, som sedan 90-talet jobbar för att frigöra en del av Norditalien och göra den självständig. Och de har alltid jobbat med väldigt rasistisk propaganda. Och sen har de faktiskt, sitter de nu i regeringen och hjälpte Berlusconi att liksom få majoriteten. Så de sitter ju lite på en slags strypgrepp på regeringen. Varför de har fått igenom det, jag tror den tredje anledningen. Il pacchetto sicurezza-lagen, alltså lagen med det här säkerhetspaketet. Som dels har gjort att invandrare utan uppehållstillstånd begår brott. Och det är inte brottsligt i Italien, du kan bli dömd för det. Vi
frågar Göran Dahl om vad orsaken till detta behov av identitet är. Det är detsamma som nationalist. Jag tror det finns ett samband där. Alltså en viss EU-skepsis då som döljer lite fram och tillbaka. Fast på lång sikt tror jag att stödet för EU-projektet kommer att öka. Men det finns också en tendens mot ökad nationalism. Sofie Abrahamsson ger oss en bild av italienarnas syn på EU. Jag tror att många typ italienare på gatan tror jag ser på EU liksom de ser på euron, som har skapat ganska mycket problem i Italien. Just det att nya valutan, och de hade ingen det var en väldigt taskig övergång, och det var inte speciellt väl genomtänkt, och det hade lett till ganska många problem för typ, var den vanliga italienaren att leva med euron istället för med liran. Jag tror att man har lite den synen på EU överlag, att de kommer in och bestämmer och sen blir det bara pannkaka. Så bara den här väldigt lilla grejen kring, eller lilla, men detaljen kring krucifixen i italienska skolor och liksom offentliga byggnader som har kommit nu, som EU ställer sig bakom. Det blir liksom bara en ytterligare att EU vill bara komma och köra över oss. Beslutet i Schweiz har tagits emot positivt bland vissa politiker i Italien. Det mest upprörande är att en italiensk minister har gått ut och sagt att det var ju bra. Och vi kanske skulle behöva sätta liksom det katolska korset på vår italienska flagga. Alltså de används, det är så mycket instrumentaliserande i italiensk media just nu. Där de liksom använder alla argument som kan fungera för att liksom styrka de här åsikterna som liksom, den politiska makten just nu vill ha fram. Erik Almqvist definierar problemet med minareter. Dels är ju minareten, framförallt när det gäller minareter, så är det en symbol för islam och för islamistisk expansion. Jag tycker att den är, alltså det är en kränkande symbolik. Jag tycker närmast att islam är för mig är väldigt mycket utav religion. Det handlar om ideologi och en syn på hur samhället ska organiseras. Och det är en syn som jag tycker är i mångt och mycket människofientlig. Och jag skulle nästan vilja likställa en minaret symbolik med att sätta upp ett torn med till exempel hammare och skära eller en svastika på. Det är kränkande helt enkelt för många människor som värnar alla människors lika värde och det öppna liberala samhället. Göran Dahl ser annorlunda på saken. Många tror ju, det beror lite på dåliga kunskaper också, sätter likhetstecken mellan islamism, alltså den politiska formen av islam då, som vill ha en religiös stat då, man blandar samman det med islam då, som ju är en religion och vars heliga texter eller text och Koran kan ju tolkas på många sätt. Så att man sätter likhetstecken mellan majoriteten av muslimer och radikala islamister, och det beror väl på okunskap.